Hej allesammans! Nu är jag på väg till London. Jag börjar gå nu från Södertälje nu till tågstationen nu och sen ska jag byta. Sen så byter jag i Nyköping och sen så flyger jag till London. Ja, det ska bli jättefantastiskt. Jag ser fram emot det faktiskt och på Emirates säger jag. Slowly while you're gone, I haven't heard your voice in quite some time, but I still see your face. Nu är jag här i London. Jag har skrivit av på Liverpool Street. Nu ska jag väg till hotellet. Så ska se om jag hittar hotellet så. Våra färger i alla fall. Ja, idag är det marsdag nu så jag är redo. Allting på nu. Nu är jag ge järnet liksom. Att vi ska gå på vinst nu. Vi gör detta några månader. Nu är jag på väg till den här free game på Tommy Flynn bar. Så då är det 300 falkar där. Och sen senare klockan 6 ska vi röra oss och möta upp de andra. Men vi tänkte dra lite kort information. Vad har vi för hållpunkter, Marcus? Första är 15:30. Då får vi besöka med överkort. Ja, här är ingenting.
I've been getting old. Jättemycket för att ni kollade på den här videodocken. Jag hoppas att ni tyckte om det. Skriv gärna om vad ni tycker om det här. Om jag ska fortsätta med det eller om jag ska göra någonting annat. Jag vet inte. Ge en like om ni tycker att det var bra. Så. Tack för mig. Nu ska jag åka tillbaka till Sverige.